Hej, jag heter Janne Hellgren. Jag jobbar på Cornerstone. Nexperience för mig, det är möjligheten att skaffa sig ett kvitto eller kunna skaffa sig ett kvitto på sin experience, på sina erfarenheter, på sin kunskap, sin kompetens. Du har möjlighet att skaffa dig ett sånt här kvitto under Tech Days eftersom vi sätter upp ett certifieringscenter på plats i Örebro. Det är dessutom så att Tech Days utgör slutspurten för Stadskampen MCP, där vi på 12 olika orter har varit runt med vårt certifieringscenter och låtit olika kontor i landet tävla mot varandra i certifiering. Prisutdelningen sker på Tech Days, och om den efterföljande festen blir hälften så trevlig som förra året så kommer vi få det väldigt kul. Jag hoppas att vi ses.